Jag upplevde ju också samma sorg som de pratar om. Det var ju ganska jobbigt att intervjua. Och tyvärr är det ganska många som har tackat nej. Jag tror många inte vill komma ihåg. Det var lite kämpigt ibland också att få dem att prata. Först att jag känner att det är så hemskt att jag inte vet någonting om det här. Alltså det har inte pratats någonting om det här. Att liksom kväva det onda. När man får ärva sådana starka känslor som ilska, sorg och bitterhet och själv inte vet var den kommer ifrån eller kan förstå förloppet, då kan du ju aldrig, du kan ju aldrig närma dig den. Visst att den här känslan, de verkar avta efter varje led. Den här starka ilskan och bitterheten. Men den förstärks ju när du pratar om det. Så i början av samtalet, då stormar det inte så mycket. Men sen någonstans där mitt i, då är det läge för kaffepaus. Det var omöjligt att bara lämna intervjusessionen och gå ut i rum, utan du var tvungen att ta hand om det här på något vis tillsammans och ja, men lite läka i grupp. Jag har fått komma in, kliva in i deras kåta liksom, och där vi har haft det här samtalet, och där var det väldigt, väldigt fina minnen. Jag tror det känns mer naturligt att prata med någon som vet vart man kommer ifrån. Men sen nackdelen är ju att de tar det kanske lite för givet att jag ska veta saker och ting. Ja, men det här borde du veta, du vet vad jag pratar om. Där skulle det kanske varit skönt att jag inte vet vad de pratar om, för att då kanske jag skulle få en annan vinkel på saker och ting. Jag skulle kanske få, mina frågor skulle också kanske komma lite naturligare. Det blir svårt att ställa de här dumma frågorna. Alltså det har varit så roligt, fast det är så tungt ämne så har det varit. Ja, men de älskar ju att sitta och prata. En berg och dalbana verkligen så här. Det har gått högt och vi har skrattat och vi har gråtit. Men en stor tacksamhet över att informanterna faktiskt vill dela med sig. Du formar ju en som människa, det man får höra. Det gör det. Man är inte samma person efter att man har haft de mötena. Och sen att aldrig lämna informanten med det tunga ämnet sist. Så att man lämnar dem oavsett med ganska mycket trauma att hantera. Och även om det skulle finnas hjälp tillgänglig i form av psykologer eller andra individer att prata med, så är det inte säkert att de skulle vilja det. Sådana här samtal på det här ämnet hade varit väldigt, väldigt svårt att ta digitalt. Det har varit svårt att träffas och de har inte velat. Men även att de är äldre och inte lika vana och inte lika bekväma, kanske med digitala hjälpmedel. Men drömmen hade varit att få sätta dem från samma område tillsammans i en grupp. Ha en gruppträff och få ta med sina yngre generationer och sen så samtala kring det här. Man känner liksom att gemenskapen, att de här också varit delaktiga och verkligen tordas berätta. För ibland kan det vara lättare att prata om det som har varit tufft till någon som inte är i samma familj. Ja, men jag intervjuar på vissa intervjuer på svenska, eller de har fått välja om de vill ta det på svenska eller samiska. Alltså jag tycker samiskan beskriver så mycket, alltså det är ett sånt beskrivande språk än vad svenskan är. Så det är som bara skönare, lättare på alla sätt. Punkt. Så att mitt jobb är att intervjua, hitta yngre, och det är det som är det svåra kanske. Eller det är mycket svårare än vad jag trodde från början, men det ska nog gå. Många kanske har begravt de här tankarna och känslorna lite grann, och vissa kanske inte riktigt vet vad de ska säga, är rädd för att säga fel. Men de man
som säger nej direkt, de får man ju kanske arbeta lite mer på, eftersom de har ju säkert, eller man kan ana att de har bra saker att säga.